Ja, Simon Lennartsson, 3-3 borta mot Hultsfred. Hur känns det? Ja, men det känns väl bra. Gör det? Var det något? Har du räknat med en poäng innan matchen här? Ja, det räknade med 3 ändå. Hade jag. Vad känner du i paus? Ni ligger under med 2-0. Anton Karlsson skadad. Det känns så där just då, va? Ja, det är ju vår målgörare. Är det? Och så, ja, det kändes tungt ändå. Vad är det som gör att ni kan vända det här? Ni visar ju en fantastisk moral. Ja, det är glöden i laget. Vi vet ju att vi kan. Och ja. Vad är känslan hos dig när de gör 3-2 med 5-6 minuter kvar? Nah, inte jättebra, måste jag säga. Det känns... Alltså jag vet ju. Vi kan ju komma tillbaka. Vi har ju den jävla glöden i laget. Så... Och vi gjorde det med. Och till slut var det ju du som fick göra 3-3 målet där. Jajamän. Kan du beskriva hur det gick till? Ja, jag får väl... ja, en skarv av Ulse-killen i mitten här. Som dimper ner framför knäna. Jag vet inte om jag får någon direkt kontroll på honom, men till slut så får jag in den. Och gratulerar till en poäng då. Tackar. Tack så mycket.